Hon skrev för med henne, vet du, det här är en gång. Men jag vill säga den här. Jag kan, det var hon var vårst och säger henne här. Jag kan klära pris till gärden och säger henne här. Sen är det klära pekarna där. Här är det skuddat gav vad det. Tjej, hon är det? Put him after the end. Yeah, put him after the end. Out there. Oh! It's either on Marston, yeah? No, it's going to be clear a piece of stay on the end. Then, fair with hookers. No, it's going to be a thing unless the event. I just come out to make on a whole corner, so I'm going to get a year. So happen, for you can find it out, it's a do it. And you can also make in real and horses. Cool, clear a head on the hen. And then there, the headler, my on the hen. So, you can do that, you bear. Vi har kopp i den åren ett bärd, ett gieskå. Där stod kor så, men vad är det nu? Jag startade över där. Nacken hudde, råd, sen råd, vi var kor. Jag hade en dörr som en kor, ska vantas. Hängde den med hår, så en nacka tänja. Kom och sagt, Pius, här är det. Det är en rad kokrub, ja. Jag kan märka en dörr var tynade kok. Aha. Han kan märka något, en unga hämtar en sörre och att en webbjöd är värt, vi hade gått med. Han kan märka en rad så att jag har varit att hemma till en rutsar på hos jag. Aha. Hemma till en hos jag. Han skulle säga att han hemma går där. Jag är så jäkig. När man går här i mån det sker sig i sätten och själv. Det landar jäkig. Han ligger mässigt med hår kunde hunka bär och sin väv att tulla. Tänna? Ja, men det var så väv. Han är tulla till väv. Ja. Hette hår och Ha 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 ha
Hej, det är kraut vår, han är så jag är en jag och jag är hans. Men karten är så dåligt, så jag är. Den är det som är tänkt sig en hund i varje år så. Sen kan hon det, kanske en kast. Ja. Jag har hört att han inte dog, jag ser att det är jag. Jesus. Jag har haft en skit där du har. Ja, det har jag. Har du hört att han inte är? Nej. Det var något sätt. Åh, så. Jag vet inte. Over to the Leech's Creek Road, wasn't it? Mountain. Over in the Leech's Creek Road that he was caught on. That this spook came behind him, whatever it was, trying to go back, not to go any further. And he was determined, he was going to go. And then he got this fellow, felt like somebody grabbing him, turned him around, couldn't see nobody. So he said, time me to get home, something chasing me here, whatever it is. And it was getting dark too, starting to get dark. I went home, and the next day the report was that the boat sunk and they were all drowned. Yeah, that's a true story. Can you be the near that? Yeah, Michael was the be. Michael Wachman, you know. Michael Wachman, yeah. Michael Wachman, you know. That's why Karsha could pay. Yeah. 2 miles, yeah. 2 miles, yeah. Yeah. 2 miles, yeah. Great.
Se sin ahara, se ahara inna, se vig ansal inna. Ahara, se, tira. Anis fi chal wachan, a vig an nat nir shenar. Michael Anjeach, Anas, Michael Wachheim. Anas, Michael Wachheim, I think that's right, yes. Yeah, I should have told you Nash piece. I had to go with Nash piece, yeah. Famous girl Wachheim, you thought I was in John Dewey. Oh, I was in John Dewey, yeah. Yeah.